Känns bra. Och på svensk? Och på svensk jord? På svensk mark. Det kändes ännu bättre. Det kändes fantastiskt. Jag hade bra stöd. Sen, det här är mitt land. Of course, he's a fantastic player, and he showed what he's capable of doing. And I'm sure there'll be many more moments like that from him.